Då har vi första dagen avklarat på antikmässan i Älvsjö och vi hade vernissage igår från klockan 16:30 till klockan 21:00 på kvällen. Och jag kan säga att jag är mycket nöjd. Det var stort besöksantal och det var många som var hungriga och många intresserade av numismatik också då, va. Jag sålde ett antal medaljer och mynt, så det var faktiskt väldigt, väldigt trevligt. Och med mig här har jag då Per-Göran som också kan delge er som tittar på det här sina erfarenheter. Du var ju här hela dagen igår och hjälpte till, Per-Göran. Vad är dina erfarenheter av första dagen på antikmässan här i Älvsjö? Ja, det var ju ett, till att börja med ett intresse från andra utställare också då, innan själva vernissagen började. Och sen från klockan 16:30 ungefär när vernissagen öppnade och tillströmningen kom. Det var en kraftig massiv flod av besökare faktiskt. Generellt över hela anläggningen, och det drabbade oss också som en liten besökstsunami kan man säga. Så det var längs den här långa disken då, som är ett antal meter i alla fall, så var det en rad besökare som med stort intresse tittade på vad som erbjöds och hade dialog med oss alla som var närvarande här om både det ena och det andra. Och det visade sig då att förutom en del allmänt nyfikna som vars intresse kanske väcktes att få hålla i vissa mynt, ett plåtmynt eller en snygg medalj och så vidare. Det ger en känsla, det är tredimensionellt, daterat. En daterad antikvitet idag är faktiskt någonting väldigt attraktivt. Det kan allmänheten förstå. Det mesta annat inom konst och skulptur och hantverk är ju odaterat. Men här får man en i stort sett på året när en härlig samtidskänsla. Det här var med det året, vare sig vi pratar 1560 Gustav Vasa eller 1632 Gustav II Adolf. Det finns både mynt och medaljer så, och naturligtvis alla andra år också. Och just och jag kan ju säga då för egen del då, så jag ser ju det här och det är väldigt roligt, för det är mycket det som både jag och Per-Göran jobbar med, att försöka kontextualisera, det vill säga att få mynten och medaljen och berätta historien, vad har de varit med om när man håller ett mynt i sin hand. Och jag hade sålde flera mynt av det här slaget. Jag sålde en Olof Skötkonung penning, då Sveriges första mynt. Och det är lätt för en, och folk säger ofta så här, jag är inte myntsamlare. Och vet du vad, det är det som jag nästan tycker är bäst, för att då har man ett mycket vidare intresse. Man samlar inte objekten, utan man samlar historia, man samlar konst, man samlar spännande upplevelser då, va. Jag sålde också en Attika tetradrak från 454 före Kristus till samma kund då för övrigt. Och det som är spännande här är att jag ska hålla föredrag, och det börjar ju med ungefär så här. Tänk er att leva i en värld där alla stater och stadsstater och länder styrs av diktaturer eller diktatorer och tyranner. Och så var det faktiskt på 500-talet före Kristus. Det fanns inga fria män i den bemärkelsen att det var demokratier, utan allt styrdes av tyranner. Och det första experimentet i världshistorien inträffade i början på 500-talet i Aten, när demokratin infördes som ett första experiment. Och för första gången i världshistorien så hade då de fria atenska männen lika rösträtt. Och då ska jag betona det, de fria atenska männen då, för givetvis var det så att kvinnor, frigivna slavar, utlänningar, slavar och män under 20 års ålder hade ingen rösträtt. Så det var naturligtvis en demokrati med kraftiga begränsningar, men icke desto mindre det första demokratiska experimentet som den västerländska civilisationen vilar än på idag, 2500 år senare. Och sånt här, det intresserar folk, va? Ja, så är det. Det är ett historiskt frö som såddes egentligen bara 100 år efter att mynten som västerländsk företeelse tillkom och utvecklades väldigt starkt och raskt i takt med handel och handelsutbyten. Det var början på ett kosmopolitiskt samhälle, koncentrerat till Medelhavsområdet till att börja med.
parallellt har vi ju naturligtvis den kinesiska och asiatiska världen som också existerade. Men på den tiden fanns ju inte kontakten så med det vi kallar Europa idag. Men likväl, och de hade där borta också för 2500 år sedan sina egna myntsystem. Såg lite annorlunda ut och så vidare. Det kanske vi kan återkomma till någon gång. Men i alla fall. Exakt, och det vi kan säga då, idag är det då torsdag. Den här antikmässan pågår idag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Så det är 4 dagar till. Öppnar klockan 10 på förmiddagen. Och håller på till klockan, ja det är lite olika för olika dagar, men 5, 6, kanske 7 till och med. Lite osäker på öppettiderna, men 4 hela dagar, mest dagar till. Så det finns all möjlighet för er som är där ute. Kom och besök antikmässan, få nya impulser, kom och besök mig och Per-Göran. Per-Göran är här idag och hjälper till. Och vad mer? Jo! En sista sak, jag skulle lova att återkoppla till det här. Jag fick mejlledes då besked från arrangören utan av Frimynt av, i Helsingborg. Vi lovade att återkomma om besöksantalet där. Och våra första preliminära bedömningar som på, inte på något sätt kan man säga är korrekta då. Det är svårt att göra uppskattningar. Visar sig då att enligt arrangören så var det 500 betalande besökare då. Ja. Och det var ju en specialmässa enbart för mynt. Det här är ju då en allmän antikmässa med förväntningar på 20-25 000 besökare. Just det. Det är årets största händelse. Och jag hörde att det skulle presenteras på morgonnyheterna också. Förmodligen någon besökande kamerateam och reporter som kanske kommer att vandra runt eller redan har gjort det. Det återstår att se. Men det är en stor händelse och ett härligt smörgåsbord av vackra ting och möjligheter att förvärva. Men också ha en vettig dialog med kunniga utställare och överhuvudtaget. Och tillägna sig lite fakta, litteratur och så också. Allt är möjligt och här kan man delta på sina egna villkor så att säga. Just det. Och då avslutar vi den här lilla morgonpresentationen då, för nu ska vi göra ordning montern här. Och jag önskar alla tittare och lyssnare välkomna till antikmässan i Älvsjö då, torsdag, fredag, lördag, söndag. Okej, tack ska ni ha. Tack, tack. Hej.